Den då? Får man ställa sig där? Nej, det är handikapp. Betyder det städ? Alltså jag är så dålig på skyltar. Kan inte du hjälpa till? Mm-hmm. Här då? Måste du göra såna ryckningar? Åh, oh, hjärtklappning. Men där borta, där. Skynda, skynda, skynda. Nej. Körde han på någon? Ja, nu kör han. 53 minuter. Han måste ju ha garage. Där, ta den! Ja, jo, det är min. Ut med fänderna. Backa. Så. Perfekt.